4, 3, 2, 1. Kör! 400, krön i K, vänster minus, halvlång. Vad var det där nu? Håller du på att prata? Krön i K, vänster minus, halvlång, upp 40. Ja, prata som vanligt nu för fan. Ja. Alltså upp 40 här nu, K vänster, minus halvlång. Medium höger, plus till krön, håll vänster. Till varning, tvär höger, nyper vinkel. Till K vänster plus över krön 80. Kort medium vänster till K höger 40. Och vrida mycket på ratten nu ser jag. K vänster minus 40. K höger plus till varning. Krön i K vänster minus. Lucka 30. Minus lång till krön i tvär vänster plus 30, medium höger 80, K vänster plus 80, medium höger 50, medium vänster plus 40, K höger minus, det är medium höger. K höger minus upp till krön 100. Vänta. Krön i medium vänster 60. Medium vänster över krön 80. Krön 150. Medium höger minus upp 80. Svag vänster minus över krön 40. Krön 60. Krön i svag vänster plus till lyft 30. Ja. Tvär vänster minus 60. Varning medium höger sten inner. Till medium vänster. I medium höger minus 100. Kom igen. Svag vänster plus över lyft 60. K höger halvlång i vägskäl 60. Krön till full höger 80. Krön 80. Tvär höger plus över krön 120. Ja. Litet krön i tvär vänster minus lucka. 40, krön 30. Kom igen, du är sen. K vänster minus 30, svag vänster plus 50. Krön i medium vänster 20. Vinkel höger i vägskäl 30. Svag höger 50, svag vänster 40, medium höger minus, sten inner 80, medium vänster minus 60, medium höger minus 40, medium vänster minus, nej medium vänster 50, medium höger plus, öppnar till krön 30. Full vänster över krön 30. Ja. Svag höger till varning. K vänster minus dik ytter. Till K höger minus. Över krön 80. Tvär höger minus till svag vänster plus över krön 60. Full vänster över krön 50. Krön i tvär höger plus 60. Medium vänster plus över krön till K höger plus öppnar 60. Medium vänster minus över krön till K höger plus öppnar över krön 30. K vänster halvlång i vägskäl till litet krön 30. Alltså litet krön 30. Kom igen. Svag vänster minus över krön till svag höger. Öppnar över lyft 30. Medium höger minus sten inner. Öppnar över krön till lyft 40. Full vänster över lyft 40. Kom igen. Lyft till tvär höger plus sten inner 40. Medium vänster plus till medium höger minus. Nyper K till medium vänster minus 30. Ja. Litet krön i medium höger 40, krön 60. Lyft i svag höger 40.
Medium vänster. K-höger, här är det. K-höger. Så vänster över krön, svag. Lyft i svag, höger 40. Nej, det är lång raka nu. På höger 50, 300. Bra. Tvär höger minus över sprätt i vägskäl på asfalt. 150. Alltså tvär höger minus över sprätt i vägskäl på asfalt. 150. Krön vid lada ner 80. Medium vänster 150. Krön varning. Grus på asfalt 80. Medium höger 80. Krön 40, svag vänster över lyft 40. Är jag med? Kom igen! Medium höger plus till medium vänster plus över lite krön 40. Medium höger minus öppnar 40. Medium vänster nyper K plus i vägskäl 30. Vänta, nu väntar du på K. Medium höger plus 80. Alltså medium höger plus 80. Svag vänster minus 80. Mål 60. Svag höger 50. Svag vänster minus 80. Stopp. Där. Ja, det gick ju bra ändå tycker jag för att vara första ett gången. Ett år sedan. Ja. Och det var ju alla läcker väg. Men jag missade växlar många gånger. Det fan vad svårt det var. Det här förstår jag inte att jag inte lär mig att växla. Ja, det är som det.